Klaragrunden är helt prefabricerad och tillverkas efter en digital projekteringsprocess, vilket innebär att kapningar och hålltagningar sker med millimeterprecision. Dessutom så byter vi ut betongen mot korslimmat trä, vilket ger produkten en väsentligt lägre klimatpåverkan än en jämförbar betongprodukt. Korslimmat trä eller KL-trä är lameller som limmas korsvis till stora paneler som blir väldigt starka i förhållande till sin vikt och sin miljöpåverkan. Historiskt sett så har man byggt olika typer av trägrunder i hundratals år. Men att använda korslimmat trä som platta på mark är en ny innovation. Klaragrunden är skyddad mot markfukt genom ett helt tätt membran neråt. Uppåt ligger ett semipermeabelt membran som gör att träskivan kan ställa in sig i jämvikt mot innemiljö och gör att plattan är skyddad under montage vid dåliga väderförhållanden. I dagsläget hanterar vi golvvärme genom en ovanpåliggande spårad skiva. Men vi har ett utvecklingsprojekt som innebär att vi kommer kunna leverera skivan med färdiga spår utfrästa.